Jeg kan snakke igjen. Jeg kan si at jeg var litt morgentrøtt, men jeg gikk opp til 9 i dag nå igjen. Det er ikke hva jeg egentlig gjør. Du vet hva jeg gjør meg egentlig. Jeg gjorde det klokken i går. Faktisk. Jeg skal si til herskogere i dag, og grøk korv. Og tindrere i veggren til Falköping, faktisk. Jeg tenkte hvorfor, men jeg sier bare det. Jeg kan dock ikke følge med, men egentlig skulle jeg følge med, egentligen, men jeg er supporter til laget, men det går jo ikke. Men neste gang når jeg kommer nærmere, vi skal ha två stykker til, faktisk det skal vi ha, vi. Og det er ute på det, og da kommer jeg å åke, da kommer jeg at åke og holde, faktisk. Så jeg, det lover jeg. Jeg vet ikke hvorfor egentlig, så kan jeg si. Jeg er tyst om det, for jeg kommer gjøre en privat vlogg om det her sen. Så jeg er med på det. Det er derfor jeg innledde det her vloggen med just dette. Det er derfor. Så jeg er med på det. Men jeg ser ingenting til Tindra om det. För då kommer hon bli arg på mig. Som hon brukar bli. Nej men, nej. Så här, hon är inte arg eller så. Hon blir aldrig det. Men skitsamma, glöm vad jag sa nu. Men alltså, men idag då så ska jag själv iväg. Så är det lugnt. Jag ska till härskogen idag. Och grilla korv med bröd faktiskt idag. Jag längtar igen. Jag visste inte att vi skulle det just idag. Jag var väldigt glad. Men däremot, vad jag ska göra den sista mars. Jo, det ska jag berätta för er. Det är så här att jag berättar också om det går också den igen. Och att just jag ska till fjällen. Det är slutet av mars månad faktiskt. Och längtar igen till det faktiskt. För att jag alltid våfflor. Jag sa innan att jag älskar våfflor. Och det stämmer, det gör jag ju. Så vi kommer åka hundsläde till exempel. Jag kommer bara att gå med mina snöskor till exempel. Jag kommer bara att en hel del faktiskt. Sen kommer jag ju ta lugnt, jag tänker helt måla kanske. Så jag brukar göra korv återigen med familjen ute vid spåren. Mina föräldrar kanske är inte väl min bror. Och jag kommer åka med längdskidor till exempel. Så det är. Jag kanske gör middag igen. Det är för familjen. Jag har gjort på ett bra tag. Jag kommer göra det igen. Och så kommer jag ju självklart kolla på arvingarna som vanligt jag brukar göra. Och jag vet inte vad det är också. Jag självklart gör vloggar om det också. Eller ja, jag vill också göra en del vloggar. Jag vill också göra bilder som vanligt jag brukar göra på Instagram. Det här vet inte Tindra om än, men jag kommer berätta för henne det längre fram. Kanske imorgon eller på måndag, vi får se. Innan jag berättar det för henne. Men jag ska säga till henne om det. Faktiskt. Vi kanske åker skotsläde. Alltså kanske åka skotersläde igen. Till våffelstuga. Till våffelstuga. Så det är. Vi får se och tänka vad som händer. Och så kommer jag självklart. Jag kommer gå på promenad så vanligt. Så brukar jag med mina snöskor som jag sa innan. Ja, jag tänkte jag tar det mest lugnt. Jag tänker helt. Så att det händer en del roliga saker i alla fall. Så det är längtar igen faktiskt. Men
titeln här och är liksom det, det är det. Men innan jag berättar det, så bara säger jag det snabbt att igår så åkte jag och handlade faktiskt med Tobias. Jag kom på det precis att jag inte sa det igår i den vloggen. Om idag att göra, jag glömde säga det då att jag åkte med Tobias och handlade faktiskt. Och dessutom, i nästa vlogg, då ska jag göra med Tobias ändå faktiskt. Så att, så är det. Så missade den vloggen helt enkelt. Men här vloggen är om det. Den här vloggen är om angående om mig att göra också. Fast den sista mars. Och dessutom, inte ens snart, i nästa månad, så ska jag gå på spa. Det är den 11 februari. Till och med bara en sån sak. Med mamma faktiskt. Jag ser också en vlogg om det också just. Tänker jag nu. Victoria ska gå på spa tillsammans med sin mamma den 11 februari. Missa inte den vloggen. Det är faktiskt sant, vi ska också jag. Så ni hör ju att det finns massa roliga saker jag kommer göra. I alla fall, så det är lugnt faktiskt. Så jag har väldigt mycket koll vad som händer. Alltså det menar jag. Jag har koll vad som händer under de här veckorna som händer faktiskt. Och idag ska Jonna, som då är min, så Jonna, idag ska Jonna min flickvän kan säga egentligen, alltså Jonna som är min älskling numera, förlåt jag sa det, men jag sa, hon ska iväg och kyrra dem igen, och pimpla igen, faktiskt, med sin pappa och sina bröder, återigen, hon var i förra helgen. Glöm jag sa, jag kommer klippa bort det där sen. Det som jag sa. Men det var sant faktiskt. Trots att jag måste göra det. Men den här vloggen är inte om det. Utan den här vloggen är just om mig att göra i alla fall. För den här vloggen är ju om slutet av mars månad faktiskt. Att jag ska till fjällen då faktiskt. Jag kommer berätta det på måndag sen för Ulrika om det. Det är en Ulrika Nättedal som jag känner. Jag fick ett nyår med hennes brors dotter Angelica faktiskt, som jag känner. Och hon tar studenten. Nu har bland annat hon tycker det är jobbigt att ta studenten. Jag kan förstå. Men det var ju så för mig att hindra att inte vi ta studenten. Men vi var tvungna att göra det ändå. För att man gör det en gång i livet. Man gör ju det. Men det var väldigt kul att gå kvar. Det var det, men både jag och Tilda har känt att vi vill jobba i det här jobbet som jag jobbar på nu. Vi vill gå tillbaka till skolan. Både jag och Tilda känner så. Inte bara Kitty, inte bara Tilda och Kitty som känner jag att de vill gå tillbaka till skolan. Och sådär. Och att Tilda ska byta jobb. Hon säger att hon ska göra det, men hon har sagt att hon kommer göra det. Om de inte slutar bråka på jobbet. Men jag tror inte att det kunde bli så ändå. Jag tror inte att det blir så. För att Kristina har pratat med personalen där hemma. Men jag med Tindras personaler. Egentligen. Om det så är det lugnt. Så hon kommer ta upp det med dem där och då på jobbet. Så det kommer lösa sig. Jag kommer hjälpa Tindra så mycket jag kan. Just nu har jag iväg nu. Men jag nämnde inte någonting om henne på min sms att göra. Jag kommer aldrig göra det. Jag blir aldrig göra det heller. För jag vågar nu att inte göra det. Så att jag inte säger någonting om det. Men däremot så kan jag säga så här istället. Att det ska ändå ha roligt i alla fall. Så kan jag säga. Har det fruktansvärt taggad inför idag. Jag håller tummarna. Att det kommer gå bra. Jag hoppas att vi vinner hela den här. Hon har ju väg till. Faktiskt. Jag hoppas att vi vinner i alla fall. En gång till. För sist så var det där. Jag är mycket. Faktiskt. Nu märker jag att jag inte säger något. Att jag inte säger något. Bara mycket. Jag säger bara. Ställa bara. Men inte själva varför.
faktiskt. Men jag kommer nu vara för sen i min private vlogg senare idag. Som missade det. Men däremot så tänkte jag säga titeln till er nu faktiskt. Jag tänkte att jag kan berätta det nu på en gång. Titeln här vloggen är om du sa innan. Om man går om sist. Angående om det som händer i slutet av mars månad faktiskt. Nu är det sabbatist. Så tänker jag nu så säger det så här nu. Ja det är Victoria. Ja. Så tänker jag nu så säger det så här. Okej. Okay. Jag är lite morgonhäs. Tänker jag nu. Okej. Rikt så här det. Tänker nu. Nu så. Så tänker nu. Okej. Victoria ska till fjällen. Nej, gör det. Gör det. Victoria ska till fjällen. Tillsammans med sin... Här, så nu. Gör det. Victoria ska till fjällen. Tillsammans med sin familj. I slutet av mars månad. Missade den här vloggen. Det var inte sant, för det ska jag faktiskt. För jag fick, ni vet det, i... Var det igår? Ja, det var det faktiskt. Och just, ni vet det, att jag har låtskapsar. Men det säger egentligen, jag har arvingarna, alltså låtskapsar. Men det säger det egentligen, ni vet om det igen. Men, jag kan kolla på dem. Alltså, men det var inte sant. Jag ska ha sig i slutet av mars faktiskt. Jag längtar jättemycket faktiskt. Jag fick veta det igår, alltså, tror jag. Eller var det så? Alltså, från min pappa bara. Kenneth? Jag bara frågar bara. Från att jag sa så namnet på min pappa. Jag tror jag ropar på honom för att han kan komma och fråga en sak. Jag ska bara fråga en sak till min pappa. Han hör inte mig. Vänta, jag kommer. Vem är det? Ska jag komma? Är du frågan så? Ursäkta. Jag vill gå och se till honom så lätt. Han sa han hör inte att jag ropar på honom. Han hörde inte när jag ropade. Vad var det? Jag ska bara fråga en sak. Ja. Vi ska till fjällen, eller hur? Det sista mars. Ja, vi ska... Ja. Ja, mars månad heter det. Men var det igår eller var det i torsdag som vi vet det? Det var igår jag sa det till dig. Ja, igår. Ja, det var igår, ja. Jag undrar bara om det var igår eller om det var torsdags. Nej, det var igår. Okej, jag undrar bara. Ja. Det var igår, faktiskt. Tack så mycket, Kenneth. Förlåt, jag sa namnet på min pappa, förlåt. Men jag var tvungen på att berätta fråga den här saken. Så här är det, att jag... Det var sant som de sa där. Det var igår, jag fick veta det, att jag skulle dit. Så det var egentligen min mamma som ringde mig och sa det. Faktiskt. Så min mamma ringde mig igår och sa att vi ska till fjällen i slutet av mars månad. Så att jag blev väldigt, väldigt glad för att hon bara, vill du det? Så här, ja det vill jag. Så jag blev väldigt chockad och väldigt glad. Så det här ska jag berätta på måndag igen. För mina kollegor på jobbet. Jag längtar igen faktiskt. Och så ska jag. Sen har jag och Tobias börjat planera in vad vi ska göra sommar. Eller jag i alla fall. Men vi har inte gjort det än här i familjen. Vi har inte gjort det än. Men vi kommer göra det. Torp kommer jag absolut göra. Och alltså, som vanligt som vi brukar. Det är faktiskt. Midsommar såklart. Alltså midsommar. Så det är. Men det kommer jag säga så här att jag kommer att kolla på jättemycket på arvingarna, såklart, som jag brukar göra. Så jag ändå...
Men däremot så... Det är bara det. Jag måste faktiskt... Det är bara bara det som är så mycket. Jag kommer också inte självklart dansa så jag brukar göra här till exempel. Alltså här inne i vardagsrummet. I vardagsrummet så är jag precis som nu. Eller ute vill jag säga. Kanske åka ut. Kanske åka och jag... Kanske min pappa ska göra någonting som åka handla sådär. Eller åka och handla någonting. Eller vad vet jag. Jag var tillväg någonstans. Och sådär till hullet till exempel. Sådär. Jag kommer! Så kanske jag åkte till Fiddershoss. Kanske med brorsan. Så det hände ju roliga saker i alla fall. Så det, ni hör ju att det blir ändå en härlig sommar. Det var en härlig sommar. Jag måste tyvärr säga då nu. För att jag måste gå till frukost. Alltså äta frukost. Så faktiskt. För då på mig precis. Jag var inte klar. Så jag måste gå nu dock. Men ha en härlig dag nu och ta hand om er. Och gå försiktigt. Så syns vi nästa vlogg om. Jo det är det. Om nästa vlogg. Ja. Vi ses nästa gång i alla fall. Då får ni vet ni då. Vi ses i alla fall. Och ha en härlig dag nu. Jag älskar er.